Då befinner vi oss på Döängen och här går jag tillsammans med Mårten Bengtsson. Mårten, du är ju både från Klågrupp och dessutom tidsresenär. Jag har några frågor att ställa dig, är det okej? Det stämmer ja, tidsresenär är jag. Och jag svarar gärna på ett par frågor. Jag har hört ryktas om en fest, är det den det handlar om? Ja men det stämmer, fest är det och du kanske kan berätta lite mer om det. Ja faktiskt. Vi firar att det äntligen sätts upp gatuskyltar som förklarar varför gatorna heter som de gör. Jag har ju en gata uppkallad efter mig i Klågrupp. Och det är nog inte många som har koll på varför just jag har fått en gata. Det där låter superintressant. Kan du inte berätta mer? I vissa historieböcker står det att Dackefejden på 1500-talet var det sista bondeupproret i Sverige. Men det är inte sant. Det sista bondeupproret skedde i Klågrupp 1811. Och där var jag med. Vi hade samlat ihop 800 man för att försöka få överheten att lyssna. Men det gick så där. 30 av mina kamrater dog. Själv dömde sig till döden och avrättades. Ah, vad säger du? Ja, jo. Men just nu är jag rätt glad ändå. För alla som ser min gata, de får ju veta det nu. Och det är det vi ska fira. Så det är den 11 september 17.30 i Svedala och den 12 september 17.30 i Bara. Det blir musik och förfriskningar för alla som vill. Supertrevligt. Då hoppas jag att vi ses där. Ja, det gör vi. Tack så mycket för att jag fick ställa frågor till dig, Mårten. Det är ett helt på min sida.